Om vi då tar och börjar från början på det här med JavaScript så tänkte jag att vi kunde ta och titta på vad det är för någonting så börjar vi där. Javascript är det skriptspråket som man använder sig av på webben. Vi brukar säga som så att vad det gäller webbsidor så finns det då en treenighet av språk som man använder sig av. Treenigheten som vi har består av HTML, CSS och Javascript. HTML använder vi som bekant för att kunna presentera material. Vi använder CSS för att kunna bestämma hur det här materialet ska presenteras och vi använder slutligen då Javascript för att kunna modifiera informationen som vi vill ha ut det har då visat sig att en absolut majoritet av alla webbsidor använder sig Javascript i mer eller mindre utsträckning. Alla webbplatser idag, mer eller mindre som ni besöker dagligen, använder sig utav Javascript. De webbplatserna som är vanligt förekommande använder sig i väldigt stor utsträckning av Javascript. Javascript är ett språk som ni har stött på varje dag i många många års tid. Så det finns där. Man kan då se att JavaScript är inte bara någonting som man använder på datorer. Det, datorer är en av vanliga tillämpningar som man använder JavaScript på men JavaScript finns på som sagt på alla former av enheter som kan läsa webbsidor. Till exempel telefoner, spelkonsoler, Tablets och så vidare. Så Javascript finns för alla de här miljöerna implementerade. För er då som är lite med i programmerarsvängen om vi har någon sådan i publiken här så Javascript är, om vi ska sammanfatta det hela, ett språk på en hög nivå som är otypat, där interpreterande och man använder Javascript för objektorientering och objek funktionell programmering. För er som inte är riktigt med på banan så kan ni i alla fall komma ihåg att Javascript då är ett högnivå, otypat, interpreterande språk som vi använder dels för objektorientering och dels som ett funktionellt språk. Den syntax som Javascript använder sig av kommer kanske framförallt ifrån C och Java i alla fall i viss mån ifrån Java. Funktionshanteringen, det vill säga det sättet man använder sig av för att hantera funktioner på det är hämtat från ett språk som heter Scheme och i Scheme så finns mycket smidiga funktioner och mycket, det är ett mycket smidigt språk att skriva i. Däremot så är det här arvssystemet som finns både i Java, C++ och så vidare, de är inte helt smidiga. Så då har man tittat på ett språk som heter self och eh, lånade idéerna på hur Self använde sitt prototypbaserade system för att hantera arv mellan klasser. Eh, det här är inga lätta grejer, men eh, det ordnar nog upp sig vad det lider, tror jag. Namnet Javascript är i mitt tycke väldigt illa valt. Många tror nämligen att det finns någon som helst koppling mellan Java och Javascript och det gör det inte. Java och Javascript har lika stora kopplingar som en traktor och en cykel har. Båda två är färdmedel men där slutar likheterna. Det finns vissa syntaktiska likheter mellan Java och Javascript men observera jättemycket att Java och Javascript är två väldigt olika språk. Det var ganska länge sedan som Javascript lämnade sina skriptrötter för om vi, om vi tittar tillbaka på historien så var Javascript ett skriptspråk, ett ganska enkelt skriptspråk för webben. Man hade då olika implementationer av JavaScript i alla olika webbläsare, något som till viss mån lever kvar än idag. Men olika versioner av webbläsare hade olika funktionalitet vad det gällde JavaScript. Det var inte så himla, ja, himla petigt för JavaScript användes i ganska liten utsträckning. På senare år så har Javascript vuxit fruktansvärt starkt. Javascript är idag ett fullt komplett objektorienterat programmeringsspråk som används framförallt på webben men Javascript är inte på något sätt begränsat till att enbart kunna hantera webbsidor. Javascript har blivit ett mycket stort och mycket trevligt programspråk man kan göra väldigt många saker i. Javascript har däremot inte glömt av att framförallt vara ett språk som ska användas på webbsidor. Detta har gjort att Javascript, speciellt nu för tiden, är ett väldigt kraftfullt språk som är väldigt duktigt på att interagera med webbläsare och webbsidor och annat. För att fortsätta promenaden längs minnenas allé så kan vi väl prata lite grann om namnet då. För vad det gäller Javascript och dess namn så är det då en hel del förvirring även på den fronten. Javascript, om vi börjar där, tillverkades och skapades först och främst av ett företag som heter Netscape. Ni vet de som gjorde den här väldigt välanvända webbläsaren för herrans massa år sedan. Så det var Netscape som skapade Javascript först och främst och när sedan Netscape gick omkull så började Netscape, att, eller förlåt så började Javascript att snarare registreras över till Sun Microsystems. Så Sun Microsystems kan liggas lite till källa för att vi har Javascript idag också. Dessvärre, om vi ska säga så, så levererar ju även förr i världen i alla fall Sun Microsystems ett annat programspråk som heter Java. Så där har vi då en liten väg där de här två möttes då. Sun Microsystems köptes ju upp för en del år sedan av Oracle och det som man använde Javascript till då var att då beskriva hur språket skulle vara implementerat. Det var Netscape som skickade in språket Javascript för standardisering till ett sånt här internationellt standardiseringsorgan. Och detta internationella standardiseringsorganet som fick tag i det här språket, de valde då att standardisera det här språket i form av ECMAScript. Så ECMAScript är så att säga den standardiserade versionen av Javascript. När vi pratar om JavaScript så kanske vi säger ECMASCRIPT 3 eller ECMASCRIPT 5 och det vi menar är JavaScript i lite äldre eller lite nyare version så att säga. Microsoft vill ju naturligtvis också ha en skriptmotor i sin webbläsare men eftersom som redan hade registrerat Javascript så kan ju inte Microsoft kalla sitt språk för Javascript så de valde då att döpa sitt språk till JScript, ett ord som mer eller mindre har dött ut. I praktiken är det naturligtvis helt enkelt så att man kallar det helt enkelt för Javascript. Mycket på grund av den brokiga historien som ligger bakom Javascript Nu är det ju så att Javascript, precis som så mycket annat här i världen, har olika versionsnumreringar. Och vi kan väl säga som så att den versionen av Javascript som har blivit implementerat de absolut senaste åren är version 3. Version 3 utav Javascript innebar en hel del stora förändringar gentemot tidigare versioner och nästan alla webbläsare har då valt att implementera version 3 av Javascript. Vi ska ju komma ihåg det att ECMAScript levererar bara standarden för hur språket ska hantera olika situationer. Efter det är det upp till olika webbläsare att implementera detta. Så Google Chrome har sin implementation av JavaScript. JavaScript-motorn i just Google Chrome heter för övrigt V8. De flesta olika implementationerna har sina egna namn för att ställa till förvirringen om möjligt ännu mer. Men version 3 utav JavaScript är den som de absolut flesta har implementerat. Senaste tiden så har då en version 5 av ECMASCRIPT tagit form och i och med version 5 så har de flesta webbläsarna i väldigt hög utsträckning satt igång och implementerat version 5. De flesta webbläsarna är mer eller mindre klara av sin version 5 av JavaScript. Det som då förändrades i version 5 var att språket, vad ska man säga, tog en seriösare inriktning och blev mer och mer likt ett fullvärdigt, stort programmeringsspråk. Jag kan i nämnas då att version 4, om någon undrar var version 4 av JavaScript tog vägen, så utvecklades version 4 under många, många år men den nådde aldrig något släppdatum på den här. För att ställa till även det här så kan jag nämna som så att ni kommer att stöta på andra versionsnumreringar av JavaScript också. Ni kommer att stöta på version 1.2, 1.3 och så vidare. Vi kan väl säga som så apropå de JavaScript-versionerna är att om ni stöter på JavaScript 1.5 så motsvarar det Ecmascript 3. Så de versionerna som vi har att röra oss med är väl snarare Ecmascript 3 som börjar gå ut och Ecmascript 5 som då är den versionen som gäller idag. Tänkte vi skulle ta och titta på ett litet exempel på Javascript här. Javascript är ju som sagt ett språk som har lämnat lekstugan för många många år sedan och Javascript har idag blivit ett väldigt bra programspråk för att hantera webbsidor. Om vi tittar exempelvis på den här lånekalkylatorn. Om vi vill låna 1,3 miljoner och har en årlig ränta på 5 och vill betala över detta på 40 år. Så kan vi se här vad som händer i bilden. Då kan vi räkna ut hur mycket vi behöver betala i månaden och så vidare på det här lånet. Vi ser att vi har en bild här ute. Den här bilden som ni ser, vi kan inte klicka och dra i den. Faktum är att den här bilden är inte en riktig bild. I senare versioner av JavaScript så har vi fått möjligheten att kunna rita också. Det som vi ser i bilden här, det är i det gröna fältet och rosa och sträckar och pilar och det här. Det är helt enkelt att vi med hjälp av JavaScript har ritat grafer och vi har fyllt grafytor med färg och så vidare. Det här är bara ett litet exempel på vad vi kan göra med JavaScript, just det här exemplet. Eh, klockar in på ungefär tre A4-sidor med eh, JavaScript-kod och eh, vi kommer inte att göra några sådana jättestora grejer men eh, eh, vi kommer att titta på i alla fall grundstenarna i JavaScript. Så det här är ett litet exempel på vad vi kan hitta på med JavaScript och eh, häng med!